Men det här är ju viktiga saker, eller hur? När vi planerade den här dagen i kyrkrådet och i medarbetarlaget här i Teleborgs församling, så kände vi att det här är något som inte bara angår oss i Teleborgs församling eller så, utan det gäller ju oss alla. Och vi ville gärna att få samverka med det samhälle som vi finns i. Så vi vände oss till Växjö kommun. Och det blev Sohi som vi fick tala med. Och du är miljösamordnare här i Växjö kommun. Och du hakade på direkt faktiskt. Och det kändes väldigt, väldigt roligt att ni ville vara med från Växjö kommun. För vi känner oss, det är ju så att vi känner oss som bor i Växjö. Vi känner oss lite stolta. Det får vi höra här från Kristina och från Stefan att det har vi anledning att vara. Men kanske det är så för fler än undertecknad. Att man undrar, jaha, men alltså om någon frågar en om Växjö, vad ska jag svara? Du bor ju i Europas grönaste stad, berätta. Ja, vad vet jag egentligen då? Men nu ska vi få veta. Tack så väldigt mycket för att du kom hit. Vi ser med spänning fram emot att få höra mer om den stad vi lever och bor i. Tack så jättemycket. Hörs jag ända ner, det tror jag att jag gör. Ja, och jag är jätteglad att få vara här och få prata om det här, för de här frågorna tycker jag är väldigt roliga. De är väldigt viktiga för mig och för många fler. Och som sagt, det är svårt att bli profet i sitt eget land, ni vet ni, och i sin egen stad också. Så Växjö är faktiskt lite världskända. Och vi är framförallt Japankända. Och vi är faktiskt också Sverigekända. Men det är inte helt säkert att ni som sitter här vet, som sagt, varför vi kallas Europas grönaste stad. Så att det ska bli jätteroligt att få berätta det. Det här är en liten fin grön bild ifrån Växjö. Det är en privatperson som har tagit den till en tävling, fototävling till miljökalendern. Så den använder jag gärna, jag tycker den är så jättefin. Mitt namn är då Sohi Kim Hellström och jag jobbar då som miljösamordnare, som en av många som jobbar med miljöfrågorna på central nivå på Växjö kommun. Så jag sitter på kommunledningsförvaltningen, planeringskontoret. Har jobbat med det några år, tycker det är mycket intressant. När jag var intresserad i min ungdom på 70- och 80-talet av miljöfrågor hade jag ingen aning om att jag en dag skulle kunna jobba med de här frågorna. Bara det tycker jag är ganska speciellt. Europas grönaste stad. Varför? Är det för att vi har så mycket träd? Är det för att vi har så mycket gröna vägar? Eller vad är det? Nej, det handlar faktiskt om att Växjö har jobbat väldigt länge med klimatfrågorna. Men Europas grönaste stad, det är inte Växjö kommun själv som har sagt att vi är det, utan det är BBC i England, i London, som skulle göra reportage inför någon klimatkonferens. Och då ville man göra reportage från Europas grönaste stad. Så man lyfte luren och ringde till en internationell organisation som heter ICLEI, som är för internationella kommuner över hela världen. Och så sa man att man ville åka till Europas grönaste stad. Och vart ska vi åka då? Och då sa ICLEI direkt, då ska ni åka till Växjö. Och så gjorde BBC det 2007 kring sommaren. Då var man 3 dagar i Växjö och intervjuade folket på gatan. Folk som jobbade på energibolaget Veab, folk som jobbade på sundet med att göra biogas. Och därefter hakade internationell press på och kallade Växjö detta i 600 digitala artiklar på olika hemsidor över hela världen. Men varför kallas vi Europas grönaste stad? Vad är innebörden? Och det är klimatarbetet som är det absolut viktigaste. Växjö är duktiga på att jobba mot det här klimatförstörande, ja, att med klimatfrågorna på ett bra sätt. Vi har en politisk enighet som är lite ovanlig för många kommuner. Många har kanske oroligheter politiskt, men här i Växjö kan vi jobba med miljö- och klimatfrågorna därför att det finns en enighet, en medvetenhet om att de ska prioriteras. Sen kan man ju tycka olika i detaljer självklart. I kommunens miljöpolicy som finns i ett miljöprogram med lokala miljömål så står det också att Växjö kommun, vi ska vara föredömen och vi ska också underlätta för de som bor och verkar i Växjö att göra det med minimal miljöpåverkan. Så det finns en vilja politiskt att se till att jobba med de här frågorna, inte bara för kommunen utan för de som bor här.
Vi har ju också väldigt mycket fina sjöar och vi har också väldigt mycket fina gröna områden och naturreservat och väldigt stadsnära. Det tar inte många minuter innan man kommer ut i naturen. Och det är också en viktig bidragande orsak till att när journalister från hela världen har kommit till Växjö så har de ju sett en grön oas. De har sett våra fina naturtillgångar. Så vi har en stad som är väldigt grön. Annars så innebär ju egentligen Europas grönaste stad. Det handlar ju om hela Växjö kommun. Det är bara det att ute i världen så pratar man om stad, inte om kommuner. Det här är också en viktig anledning till att vi har blivit kända och välkända. Vi har fått internationella klimatpriser. Att vi kallas Europas grönaste stad är inte ett pris. Men vi har fått 3 stora internationella klimatpriser. Ifrån ICLEI, ifrån ett FN-organ. Vi har fått ifrån Europas EU-kommissionen. Och vi har fått ifrån ett nätverk, Union of Baltic Cities. För vårt framstående fossilbränslefritt Växjöprogram som jag kommer att berätta lite mer om. Och allt det här tillsammans har gjort att tidningar, radio, tv-bolag har varit i Växjö på besök. Studiebesök för att ta reda på vad håller de på med där i den här lilla staden som man inte ens kan uttala namnet på. Växjö. Så åker de hit till Växjö och så får de uppleva vad vi gör för någonting. Och så gör de då några minuter, kanske som NBC för några miljoner, 9 miljoner tittare. Några minuters inslag från Växjö. Där det handlar om Växjös miljö- och klimatpolitik, där vår Bo Frank får sitta och prata. Och sen dessutom så får kungen uttala sig lite grann och så åker man till Linköping och tittar lite. Men det är Växjö som fokus är. Det är ganska speciellt och det är väl värt att ta vara på det här, att vi har satt Växjö på kartan just på grund av klimat- och miljöfrågorna. Och det upptäckte ju kommunen och politikerna att det här måste vi ju ta vara på. Om alla andra har upptäckt oss så kanske vi ska upptäcka oss själva också. Och försöka göra någonting bra av det här. Det här är ju ett varumärke. Det här sätter ju verkligen ögonen på Växjö. Och positivt. Inte någon kris eller någon katastrof. Utan här är det för någonting positivt. Och då så beslöt man i kommunstyrelsen i november 2007. Att vi ska använda oss av det här Europas grönaste stad. Den ska vara under vår logotyp. Som vi vanvördigt kallar Sigge ibland. För det är ju Sankt Sigfrid som sitter där. I rött i vår logotyp. Och där under så står det Växjös, Europas grönaste stad. Så Växjö kommun, Europas grönaste stad. Och vad är definitionen på det här då rent politiskt? Jo, det är alla de miljöåtgärder och projekt som har skett, som håller på att ske. Och de miljöåtgärder som vi kommer att ske. Både av kommunen själv, men också av företag och av enskilda. Allt det tillsammans, det är det som är Europas grönaste stad. Så det är det vi åstadkommer tillsammans. Technical visits, är det någon som har hört talas om det? Ingen enda. Det är de studiebesök som vi har haft under mer än 10 års tid till lilla Växjö. Studiebesök från Japan, ifrån Kina under senare år, Frankrike, Tyskland. Det kommer folk enskilda. Det kan stå någon i receptionen och knacka på dörren i princip och säga jag vill veta mer om ert miljöarbete. Eller det kan vara en delegation på 20 personer från en kommun med 10 miljoner invånare som kommer för att höra om vårt miljöarbete. Så det är de studiebesök som kommunen tar emot därför att man har hört talas om Växjö. Man vill lära sig mer om hur ska man lösa de här frågorna. Och det kan gälla miljö, det är väldigt ofta klimat och miljö. Men det kan också handla om jämställdhet, det kan handla om hur vi har omsorgsförvaltningen, om stadsplanering och andra frågor. Och det här är också väldigt positiv marknadsföring av Växjö. Och det är också ett bra sätt att faktiskt få kunskap, få berätta om sitt eget arbete. Och skapar också lite affärsturism som vi kallar det. Folk som bor över här kanske kommer tillbaka som vanliga turister en annan dag. Så det har vi en hel verksamhet som heter Technical Visits idag. Men då går jag bakåt i tiden och Stefan Edman har de flesta av er hört tror jag. Han berättade lite grann om Växjö, han har ju bott här och verkat här. Och det började miljöarbetet redan på 60-talet. Han sa ju att vi hade hållit på länge. Redan på 60-talet. Men då var ju faktiskt Växjös sjöar lite grönare än vad de var. För den översta bilden, det är Trummen och den är ju helgrön där. Men det var ju av negativa orsaker. Den var ju väldigt dåligt skick. Den var ju biologiskt död. Och det här var den lokala väckarklockan för miljöarbetet för politiker och kommunen.
Man kunde lukta sig till den här miljöförstörelsen, man såg den. Och den här sjön var ju ingen vidare trevlig resurs egentligen. Så 69 tog politikerna beslutet att okej, vi ska se om vi kan restaurera den här sjön. Och gjorde en omfattande restaurering 70 och 71 av Trummen. Och resultatet blev ju väldigt bra. Den nedre bilden är exakt samma vy, men en restaurering senare. Man tog bort massa bottensediment, man såg till att reningen blev bättre på avloppen, att dagvattenhanteringen fick bättre lösningar och såg till att den balansen i sjön blev bättre. Det här blev ett väldigt lyckat resultat och ledde till att man fortsatte med de här stadsnära sjöarna. Och det här är ju Växjösjön, vi ser på den högra bilden, och den vänstra är ju Linnékanalen. Så man gjorde ganska omfattande reningar, tekniska reningar. Man gjorde den här träbryggan här som man kan gå och vandra på. Där under leds smutsigt dagvatten. Regnvattnet som tar med sig smutsen och sen så separeras ifrån sjön. Istället för att det går rakt ut i sjön och förstör vattenkvaliteten, så leds då det här vattnet till de här två lagunerna för långsam rening. Och här finns det också ett utsläpp av rent vatten ifrån Helgarsjön. Så man har gjort en miljölösning som många inte ens tänker på att det handlar om miljö, utan det här är ju en attraktiv miljö för människor. Det är ju jättetrevligt att gå, cykla, springa runt den här sjön. Ibland när det har varit riktigt varma dagar så ligger ju folk och solar och det, man känner ju nästan inte igen Växjö när det är på det sättet. Det här är ju precis när miljö och det sociala får gå hand i hand. Man gör någonting som är bra för alla, men framförallt är det en miljölösning också. Och man kan bada mitt i Växjö, i Växjösjön. Man kan fiska kräftor och ha till kräftpartyt i augusti. Och en liten till sak som Stefan Edman också nämnde, det är det här energibolaget Veab. Man började med fjärrvärme redan tidigt på 70-talet, och på 80-talet när jag skulle flytta hit så kände jag inte till mycket om Växjö, men en oljeskandal hade jag hört om. Men den ledde till någonting positivt, och det är det vi har tagit fasta på. Från problem till möjlighet, från kris till en succé faktiskt. För på 80-talet så började man leta efter ett annat bränsle istället för den problematiska oljan. Inte främst av miljö- och klimatskäl, de kom senare. Men idag så står då den här förnybara energin, den här groten, alltså grenar och toppar ifrån skogen. Det står för 90% av uppvärmningen istället för oljan vi hade på 70-talet. Och på 90-talet hade vi också ett bra samarbete med Svenska Naturskyddsföreningen nationellt. Experter kom ner till Växjö och utbildade och diskuterade miljö- och klimatfrågor med politiker och ledare i Växjö kommun. Man hade många möten runt om med invånarna, med olika organisationer, med företagen. Det här var väldigt viktiga diskussioner. Det ökade miljömedvetenheten, intresset, kunnandet, kunskaperna och viljan att göra någonting. Och det kom fram så många bra förslag på vad man kunde göra. Och det bästa av allt är att många av dem har kunnat bli verklighet. För 1996, då satte politikerna ner foten och sa, nu har vi diskuterat de här frågorna och nu måste vi liksom bestämma oss. Och med samtycke från näringslivet och invånarna så vågade man 96 ta ett så stort beslut som att Växjö kommun skulle bli fossilbränslefria. Det var ett år innan de här Kyoto-protokollet och diskussionerna. Växjö var unika, vi tog ett beslut väldigt tidigt. Eniga politiker vågade ta ett beslut som de inte riktigt visste var det skulle landa. Då kommer vi mer till dagens arbete. Vad är det vi håller på med och vad är det vi fyller Europas grönaste stad med? Jo, vi jobbar med våra mål. De ser ut på det här viset i ett miljöprogram. Här har vi de mål som gäller på lokal nivå för Växjö. Men det gäller ju att ha något mer än mål och fina formuleringar. Man måste göra saker. Och den sista punkten, det är de här projekten, åtgärder, som vi har kunnat göra mycket tack vare bidrag från nationellt håll och ifrån EU-nivå. Sen gäller det också att se till, har vi ett effektivt arbete? Gör vi arbetet på ett bra sätt och blir det något resultat för miljön? Och det är den första punkten, vi har ett miljöledningssystem. Ett system som ser till att vi är effektiva när vi jobbar med de här frågorna.
Och det heter då ekobudget. Och då kan man visa resultatet. Vi styr och följer upp målen i miljöprogrammet. Och kan visa med lite glada och ledsna ansikten om det går bra eller inte. Och även på lite längre sikt hur det går med de här målen. Så det är otroligt viktigt att ha mål, göra någonting, följa upp och så fortsätta det här arbetet hela tiden. Miljöprogrammet då, det antogs 2006 av kommunfullmäktige. Och det har både en miljöpolicy, lite grann hur kommunen ska förhålla sig till detta, att vi ska vara goda föredömen, att vi ska ha en samhällsplanering som tänker på hållbar utveckling. Och sen har politikerna plockat ut 3 profilområden som är de som är viktigast för Växjö. Vi ska jobba med hela miljöarbetet, alla 16 miljökvalitetsmålen, men vi spetsar oss på 3 områden. Och det första är då konsumtion- och produktionsfrågorna, avfallsfrågorna. Leva livet kallar vi det. Det är alltså hur lever vi, den här hållbara livsstilen. Det andra är vår natur. Handlar ju om våra sjöar, våra marker. Växjö är en stad som växer väldigt mycket. Nästan 1000 invånare och ännu fler per år flyttar till Växjö. Vi bygger väldigt mycket. 500 bostäder ungefär per år. Det är otroligt mycket för en stad av Växjö storlek. Det här ska ju gå i samklang med att vi också ska använda marken på ett vettigt sätt. Att vi ska ha trafik som är hållbar och så vidare. Inte så lätta frågor alltid. Fossilbränslefritt Växjö är det tredje området. Energifrågorna, transportfrågorna och det har vi haft med oss länge, de frågorna. Det här är då ett arbete som både ska vara visionärt men också ha mätbarhet. Och det ska följas upp och styras. Och vi ska liksom förbättra arbetet hela tiden. Så vi är inte klara när vi har nått målen här, utan då har vi nya mål att se fram emot. Jag kommer bara gå kort in på att vi har en vision för det här med leva livet. Och det är en hållbar konsumtion och produktion. Och den ska vara effektiv och den ska vara giftfri. Mycket av det Stefan Edman han pratade om, en hållbar livsstil. Att varsamt när vi konsumerar. När det gäller några av målen så är det just att ta hand om mer matavfall, det biologiska avfallet. Idag gör vi inte det i Växjö. Vi är inte bäst på avfallshantering i Växjö. Idag så har vi en soppåse under diskbänken och den går idag till förbränning i Ljungby. Och där blir det värme i Ljungby kommun. I framtiden så kommer vi ha 2 stycken fraktioner som det heter. En för biologiska matavfallet som ska till Sundet, vårt vattenavloppsreningsverk. Och där ska det bli just biogas för både el och värme, men framförallt för fordonsbränsle. Och det andra målet som är ett av de exempel jag tog med, det är att köpa just ekologiska livsmedel. Eftersom kommunen köper in otroligt mycket till sina kök inom omsorgen, inom skolan och inom gymnasiet. Så är det tänkt att där ska vi köpa ekologiska livsmedel. Målet hade ju varit att all produktion hade varit utan de här kemikaliehanteringen och handelsgödsel och annat. Men alltså får vi välja att visa genom våra konsumtion och våra inköp att vi vill ha ekologiskt. Vi vill ha kravmärkt. Så det är ganska tuffa mål. 25% till 2010 har vi ett mål. Dessutom ska vi köpa rättvisemärkt, för Växjö är faktiskt Fair Trade City. Hur många kände till det? Oh, det var många. Bra. Det blev i oktober förra året och det är inte kommunen utan det är alla vi tillsammans. Så här är det ju många som är representerade, bland annat Svenska kyrkan, Citysamverkan, Världsbutiken som vi har här ute och många fler. Så vi ska verka både för etisk och ekologiska inköp. När det gäller vår natur så är det ju så att vi vill ha biologisk mångfald trots att vi är en stad som växer. Vi vill ha olika sorters natur. Vi vill ha både staden och grönskan i staden. Men vi vill också ha landsbygd och vi vill ha fina tätorter. Sen finns det mål under de här och det här är bara några exempel. Att vi ska skydda en del av kommunens mark. Vi har mycket naturreservat och väldigt stadsnära. Jag tror vi har 18 stycken. Vi vill också sköta vår egen skogsmark. Kommunen äger ju lite skogsmarker och vi vill sköta den på ett ekologiskt hållbart sätt genom till exempel FSC. Och vi vill också ha betande djur nära staden. Så där är det på bilden några Highland cattle som går och håller våra våtmarker på Bäckaslöv öppna. Så det är våra 4-benta miljöarbetare. Vi vill också ha god vattenkvalitet och vi hoppas ju att vi snart ska ha
det här fina dricksvattnet från Bergaåsen inom kort. Fossilbränslefritt Växjö, vårt energi- och klimatarbete, handlar om energi och transporter. Självklart ska vi använda energi, det måste vi. Men vi ska ha energi som inte påverkar klimatet negativt. Och vi har några långsiktiga mål. Mål vi strävar efter. Och det är just att använda förnybar energi. Och att använda energi effektivt. Det finns ju ingen anledning att slösa med energin. Utom den personliga energin, den kan man få slösa med. Och det sista där. Ställa om till ett fossilbränslefritt transportsystem. Och det är där utmaningen är. Inte bara i Växjö utan i hela världen. Men varför jobbar vi som en kommun med klimatfrågan? Varför vill vi bli fossilbränslefria? Det är väl ändå de där borta, FN och Europa och de andra som ska göra någonting. Men det är precis som Stefan Edman säger. Politikerna säger att vi ska ta vårt ansvar som kommun. Vi kommer inte att lösa klimatproblematiken i Växjö. Men vi är en del av den och vi tar vårt ansvar. Precis som man enskilt kan ta sitt ansvar. Och det är väldigt viktigt vad som sker på det lokala planet. Det är ju här det görs många av de förändringar som måste ske för att det ska hända någonting i världen. Dessutom så har vi stora möjligheter att lyckas. När man på 90-talet hade den här diskussionen med Svenska Naturskyddsföreningen, då kom vi fram till att vi har så mycket resurser i Växjö och runt Växjö. Vi bor ju mitt i Veboden. Vi har en resurs som är förnybar. Och den kan vi ta vara på. Dessutom så kan det här ge regional energiförsörjning. Det är ju tryggt att ha bränslet på nära håll till vår uppvärmning istället för att vi ska vara beroende av krig eller internationella diskussioner om oljepriser och annat. Det ger också ekonomisk tillväxt, det kommer jag kunna visa på sista bilden i presentationen. Hållbar tillväxt, utveckling av näringslivet är jätteviktigt, den här gröna näringslivstillväxten som vi hoppas mycket på och har sett mycket av i Växjö. Några av de målen som vi har då, några exempel för just klimatarbetet. Vi vill minska. 96 så tog ju politikerna beslutet att vi skulle bli helt fossilbränslefria, men de sa inte när och de sa inte hur, utan det har vi fått ta sen. Men ett av de mätbara målen är en halvering. Nu pratar vi inte om 5% eller 20 eller 30. Här pratar vi om 50% minskning av just de här fossila klimat koldioxidutsläppen och per invånare. Och från 93 när vår statistik började bli jämförbar och fram till 2010, och det är inte så långt till 2010 längre, 50% minskning. Och ytterligare tog vi då att vi ska ha en minskning med 70% till 2025. Det är rätt så ambitiösa mål. Vi vill också minska förbrukningen av elenergi. Vi vill också få fler att cykla och vi vill ju få fler att åka kollektivtrafik. Det är ju sånt som gör att vi når det första målet. Ni som hörde Stefan Edman fick veta lite grann om hur ojämnt de här koldioxidutsläppen fördelar sig. Amerikanen och kanadensaren leder ligan. De har drygt 20 ton per person och år, varje amerikan och varje kanadensare. Medan Europanivån ligger ungefär på 10 ton, Japanen ungefär på 10 ton och så vidare. Och så har vi en liten röd stapel, det är Sverige, som ligger på 6-7 ton ungefär per svensk. Men i Växjö är vi ännu lite bättre, så ni kan sträcka på er. Världsgenomsnittet ligger på ungefär 3,8 tror jag, och det här är siffror från 2006 som är de senaste jag har hittat då. Men ni ser hur olika mycket fossila koldioxidutsläpp som vi bär på, vi invånare i världen. Det här är Växjö statistik då, där vi kollar över. Och vi började från en låg nivå. Vi hade bara 4,6 ton när vi började 93. 4,6 ton jämfört med Sveriges nivå, Europanivån och amerikanens nivå. Och ändå vill vi halvera det och har lyckats med en minskning på 32%. 32% har vi minskat fram till 2007. Och det är den gula översta linjen här som går väldigt brant neråt. Det är det totala utsläppen som har minskat med så mycket. Och det som har gått riktigt bra, precis som Stefan Edman också mycket riktigt sa, vår uppvärmning, energibolaget, när de byggde Sandvik 2, den blå skorstenen, då gick ju det dramatiskt ner med utsläppen.
Det som har gått uppåt här, det är transporterna eller utsläppen från transporterna. Men här ser vi att det händer lite grann, en liten avmattning. Och den röda här är elen, elproduktionen, och det har ju minskat lite utsläppen från dem. Målet för 2010 ligger här och vi ligger här, så det finns lite till att jobba med. Och målet till 2025 ytterligare ett snäpp ner. Men vi ska ner ganska så mycket. Men varje växjöbo släpper alltså inte ut mer än 3,1 ton. 3,1 ton och jämföra med amerikanen då på dryga 20 ton. Bra, men ändå jobbar vi vidare. Förnybar energi sa vi att vi skulle använda. Stefan Edman skryter med Sverige. Vi har 40%. Titta vad Växjö har. 54% förnybar energi. Det är jättebra. Och för uppvärmningen så är det ju mer än 90%. För elproduktionen över 60%. Men när det gäller transporterna, då är det ynka 4% som kommer från förnybar energi. Lite etanol, lite biogas. Det är ganska ynkligt, men kommer att bli bättre. En liten bild bara som visar att det här är ju hela Växjö kommun. I centrum har ni Växjö, där det bor 55 000 pers. Där har vi ju fjärrvärmen från Veab när vi bor i stan. Men på de mindre orterna så kan man också få energi från närvärmeverken i Ingelstad, Rottnebraås och i Lammhult. Och på ren landsbygd så har man kunnat få kommunala bidrag för att konvertera från olja till pellets och ved och till sol också. Några andra glada bilder här. Solenergi i Växjö som är så solfattigt. Tänk, det går faktiskt ihop idag. Tekniken har blivit bättre. Det här är Teleborgs skola, högstadieskola, som har installerat lite sol. Ungefär en åttondel av elbehovet. De använder också det här i sin undervisning i matten och fysiken. Och när man får studiebesök från Kina så får man berätta på engelska om sina solpaneler. Och man ser på displayer hur mycket som produceras. Det blir väldigt tydligt. Kungsmatskolan, gymnasieskolan, har också solenergi. Och det kommer att bli en skola på Östra Lugnet som också kommer att ha solenergi. Och simhallen har ju tappvatten ifrån solenergi. Det har gått trögt, men nu börjar det lossna. Vällebroar och Trästaden. Politikerna bestämde också om en trähusstrategi. Vi ska bygga hus i trä. Det är ett byggmaterial som är väldigt klimatsmart, som är väldigt kretsloppsanpassat och som är förnybart. Så det har skett mycket. Det byggs lite här och var. Här ser ni Biskopshagen. Här bygger man energisnålt. Inte så mycket trä kanske här. Men framförallt så har man mål för energianvändningen. När kommunen sålde mark ställde man krav på att bostäderna skulle vara energieffektiva. Det är inte alltid den som bygger huset tänker på att det är bra att det är energisnålt. Men den som ska bo och betala elräkningen och värmeräkningen är ju desto gladare. Men det kanske inte är det första man tänker på när man bygger ett hus. Därför sa kommunen att vi ställer krav på att det ska vara energisnålt. Så här har vi lite mål och lite resultat som visar att målnivån var till exempel 80 kWh per kvadratmeter och år. Eller målet var 85, men resultatet är 80. Och elanvändningen, målet är 20, men resultatet är 15. Det går alltså att ställa krav och få byggherrarna att titta på det här med tekniken och att använda sig av den teknik som kommer. Och limnologen, det är de här trähusen, 4 stycken, som nu är färdiga mellan, precis vid trummens kant. Och de är alltså helt i träkonstruktion. De är unika, för de är 8 våningshus och de är också väldigt energisnåla. Också jobbat mycket med information och har ett forskningsprojekt kopplat till det här. Väldigt trevliga hus faktiskt att titta på. Jag tror att det är visning idag till och med. Portvakten norr. Här är det studentbostäder på vägen till Teleborg. Det som är lite unikt här är att man har alltså individuell mätning av energin och elen och vattnet. Det är inte ofta det görs i studentlägenheter. Här ser den som bor i lägenheten på en display direkt hur mycket man använder sig av värme, el och vatten. Och på det sättet så kan man påverka både sin egen konsumtion och sin egen räkning. Och här kan man också se att resultatet har blivit lägre förbrukning både av varmvatten och av värme och el.
Så det är väldigt bra isolering och värmeåtervinning och individuell mätning. Det här är väldigt unikt. Det är de här så kallade passivhusen, fast vi kallar dem mer lågenergihus. Hus utan uppvärmningssystem. Den fjärrvärme som finns här, vilket också är unikt, den är till tappvattnet för att man ska kunna duscha och tvätta och diska. Och för extremkyla. Men annars så är det, husen är så isolerade och det är bästa teknik på allting. Så att man behöver ingen uppvärmning. Och nu kommer också plusenergihus, det låter ju mycket mer positivt. Så att det är två sådana här hus som just nu byggs under tak också. Och de är i träkonstruktion, vilket är unikt. Första spadtaget togs förra året och ska vara klara nu till sommaren. SAMS, jag är ju väldigt grönklädd idag. Och det är ju en elsparkampanj som finns här ute med kundtjänst från Veab. Det här med energi, att vi kan spara energi, det går att göra så mycket. Med lite information, med lite teknik och med lite beteendeförändringar så kan man utan att sitta och frysa där hemma och sitta och läsa vid stearinljus så kan man minska sin egen elkonsumtion med bortåt 30%. Det är otroligt mycket. Tänk vad du gör på elräkningen. Så att den här kampanjen puffar för det här med energifrågan. Och på hemsida, energikollen, kan man kolla sin egen konsumtion och jämföra den år efter år. Och se om staplarna går uppåt eller om de går neråt. Och så kan man då hoppas att det ger lite kronor extra i plånboken också. Så det finns lite information om det här ute. Cyklande vurmar vi väldigt mycket för här i Växjö. Och cykla Växjö runt är en jättetrevlig cykelväg, cirka 4, ungefär en maraton lång. Man kan ta delar av den. Den förbinder då staden med våra fina sjöar och med fina naturreservat och områden att njuta av. Får man både motion och man kan liksom uppleva stan på ett helt annat sätt. Det ska byggas en gång- och cykelbro. GC betyder gångcykelbro över Trummen. Den är påbörjad, man ser en liten att de har börjat jobbet. Cykelkarta har jag här ute och man kan ringa till en cykeljour om det skulle vara glas eller dåligt skottat och så. För målet är ju att det ska gå att cykla på de viktigaste cykelvägarna året runt. Och jag vet att det inte alltid är så, men målet är där. Ni kan alltid ringa till kommunen och säga att det står ju här i ert miljöprogram. Så hjälper ni till med det. Från biologiskt avfall till biogas. Vi slänger ju väldigt mycket mat och det är ju inget bra i sig, men så är det ju. Då är det att vi tar vara på det här på ett bra sätt. Och då samlar vi in mer och mer biologiskt avfall ifrån gymnasieskolorna, ifrån storköken och kommunala. Restaurangerna hoppas vi på att de ska haka på det här. Och sen så körs det till sundet där det blir biogas. Som jag sa, både till deras egen värme och deras egen el som de behöver använda för att rena vårt avloppsvatten. Men också till 50 stycken bilar och det är ju väldigt liten skala än så länge. Växjö hade ju för några år sedan en stor biogasanläggning på gång, men på grund av lite politiska osäkerheter och skatteoklarheter och sådär så la man ner det här projektet. Annars hade Växjö idag haft en biogasanläggning av riktigt stora mått. Idag har vi en liten anläggning, men vi kommer att jobba vidare med den frågan. Ja, framtid och slutsummering. För att vi är Europas grönaste stad så är vi inte färdiga. Vi har långt kvar att gå. Vi behöver allas medverkan för att nå de här tuffa målen och för att göra en bra insats för klimat och miljö för framtiden och för en hållbar utveckling som man pratar så mycket om. Och då gjorde Växjö så här att när vi tog det här epitetet, benämningen Europas grönaste stad, så sa vi nu vill vi få in bra och goda idéer från alla förvaltningar och alla bolag som är i kommunen. Kom in och säg, hur ska vi kunna bidra? Och det här blev en hel lunta med förslag. Det var väldigt roligt att få in dem. Och av de här förslagen har politikerna diskuterat och tittat ut, prioriterat några områden där vi säger att det här ska vi göra, det här ska vi undersöka, det här ska vi försöka genomföra. För att leva upp till och vara trovärdiga som en klimatkommun, som Europas grönaste stad. Och några områden som Växjö inte var så jättebra på, det var som jag sa, det här med avfallsfrågan. Vi är jätteduktiga på att sortera, men just hushållsavfallet tar vi inte hand på ett riktigt bra sätt. Vi är inte heller riktigt bra på transporter. Det är svårt det här med att göra en trafiksituation som är bra för många människor och framförallt för cyklister och de som åker buss. Det är otroligt svåra frågor.
Och därför har vi då politikerna prioriterat de här frågorna. Så det har gjorts trafikutredningar. Vi har tittat över det här med trafik, bussarna. Vi ska försöka förbättra det. Vi ska titta över parkeringsavgifterna. Vi ska försöka få ännu bättre cykelvägar. Vi har jobbat mycket med de här frågorna, men ändå är det inte bra, utan det måste bli bättre. Så det har satts in extra resurser på det här, lite extra pengar till och med. Annars så brukar det sitta hårt in när det gäller miljö- och klimatarbetet. Men politikerna har tillsatt mer pengar under kommande år för klimatåtgärder. Avfall. Vi ska ha ett nytt insamlingssystem. Vi ska sortera ut det biologiska avfallet för att få mer material så att vi kan göra mer biogas. Så att vi kan få stadsbussarna åtminstone som kan köra på biogasen. Och så att vi kan få fler som kan tanka. Så vi inte bara har den här lilla tankstationen ute på sundet utan en publik sån. Om inte den privata marknaden på något sätt kan komma igång. Och vi har också många enskilda avlopp som faktiskt inte har bra rening. Både sommarstugor och lite andra. Där har gjorts en inventering och det kommer att åtgärdas under kommande år. Så vi har tagit hand om både små åtgärder och lite större projekt. Här är riktigt stora, trevliga saker. Klimatsmart centrum. Centrumbutikerna är med och ska energieffektivisera i sina butiker. Man ska också titta över sina transporter. Det är ju väldigt många transporter till butikerna i centrum. Den ska ju vara, gågatan där ska ju vara bilfri, men det är mycket lastbilar som kommer med varor. Det kanske man kan effektivisera och göra på ett annat sätt. Och man ska också se på vad betyder cyklisten för Växjös cityhandlare? Är det så att vi behöver bättre cykelparkeringar och sånt centralt? Kommunen har ju också väldigt mycket inköp, sa jag. Vi köper mycket till våra både kök och kontor, verksamheter. Där har vi väldigt mycket transporter till dem. De tittar vi också ut, en utredning som tittar på att samordna våra interna varutransporter. Så att det inte ska behöva gå så många diesellastbilar till varje enhet. Utan man kanske kan få dem till en central och därifrån går en miljölastbil sen ut och kommer med varorna till våra kommunala enheter. Styrmedel för dagvattenfördröjning. Vi hårdgör ju massa yta, vi asfalterar och vi stenlägger. Och till sist så kommer det här, när det regnar så har inte vattnet så mycket. Var ska det ta vägen till sist? Och i storstäderna är ju det här ett problem. Det kanske inte är det största problemet för en stad av Växjös storlek. Men som Paris och Amsterdam, där jobbar man mycket med gröna väggar och gröna tak. Man odlar, man sätter inte bara småväxter, till och med träd sätter man för att ta vara på dagvattnet och få en bättre, också grönare miljö. Det vill vi att vi ska göra till och med i Växjö, för även här kan det bli lite grönare, gröngrönare så att säga. Jobba med både parker och med stadens miljö. Fjärrkyla. Det är ju så att det är lite konstigt, men på sommaren så använder vi faktiskt ganska mycket el. Mycket el för att kyla våra bostäder trots att vi bor så långt norrut. Och då så har vi lite försök på gång om man kan använda vev då. Inte bara att värma våra bostäder utan att kanske kyla till exempel lasarett och universitet och sådana. Så det är försök som vi jobbar med. Ja, men det här med Växjö, Europas grönaste stad, ni behöver inte läsa det här. Det här är lite av de sätten vi gör för att göra det känt på. Vi har olika tidningar och vi har ju hemsidan och så. Att försöka sprida information, men också att få in förslag och idéer. Så man kan också, den här tvåvägskommunikationen är ju väldigt viktig. Men vi har massa broschyrer. Några ligger här, ni kan gå till biblioteket, receptionerna. Hemsidan som sagt, eller webbsidan, finns det väldigt mycket information på. Energirådgivningen står här ute idag. De finns ju på Smedjegatan annars för er, gratis för privatpersoner. Och fråga om energifrågor av alla de slag. Miljökalendern delas ut till alla. Där också har vi både hur man sopsorterar och information om vad kommunen gör för någonting egentligen när det gäller de här frågorna. Aktiviteter som det här är ju fantastiskt bra. Stadsbiblioteket har ett klimatprogram under våren med föreläsningar och andra saker för att sprida information och så vidare. Ja, men du som kommuninvånare då. Kommunen är ju en jätteviktig aktör. Vi ska ju ge förutsättningar, vi ska själva.
handla och agera på ett bra sätt. Men även som privatperson kan man göra väldigt mycket. Och Stefan Edman tog upp en del. Jag tror att Per kommer också prata vidare om det efter mig. Men då har Växjö kommun lagt ut på vår webbplats, och vi hade också reklam, där vi tackade växjöborna. Och då är växjöborna, även om man bor i Braås eller Rottne så att säga, eller på Teleborg, för att man använder fjärrvärmen, att man faktiskt cyklar, att man faktiskt källsorterar, tacka för att man köper ekologiska livsmedel och för att man använder sig av de här miljövänliga, att man så att säga använder sin konsumtion för att göra de här goda valen då, om man kallar det så. Och den sista punkten där, konsumerar kultur och upplevelse, det har vi också tagit fasta på. Att det är faktiskt en vettig konsumtion, och en konsumtion som är lite social och väldigt trevlig många gånger, och som är en viktig del för att ha det här goda livet. Puffa lite grann för Earth Hour, som jag tog med ett blad om också. För att visa sitt engagemang i klimatfrågan, inte första hand för att spara energi, utan som en global klimatmanifestation, så släcker hela världen lampan den 28 mars klockan 20.30 till 21.30. En timme för att visa att vi vill att man i de här klimatförhandlingarna i Köpenhamn tar riktigt bra beslut för klimatet och för den hållbara utvecklingen. Så titta gärna vidare på det, det finns massor på webbsidan också. Då avrundar vi lite. Varför har det gått så bra för Växjös miljöarbete? Varför har vi haft framgång? Varför är det Växjö man pratar om och talar om när det gäller klimat? Och varför vill alla som jobbar i Japan med miljöfrågor åka till Växjö på studiebesök? Det är för att vi har en politisk vilja, en ambition, och man vågar också ta besluten som kan verka lite sådär konstiga. Hur kan de säga i Växjö att de ska inte använda olja och bensin och diesel? Men man vågade. Vi hade inte kommit till en 32% i minskning utan det. Vi hade inte idag handlat 11% ekologiska livsmedel i våra kök om man inte hade haft ett tufft mål på 25% i 2010. Så de besluten som tas är viktiga för att vi ska komma någon vart. Samverkan och nätverk på olika nivåer är otroligt viktigt. De ringarna som finns där, det är det lokala planet. Växjö kommun kan inte göra det här själva. Det är tillsammans med 7-8 000 företag. Det är tillsammans med universitet och forskning på Växjö universitet. Och det är med hjälp av de bidrag som vi har varit duktiga på att söka, tack vare bra beslut och åtgärder, så har vi lyckats få in rätt så många miljoner till vårt klimat- och miljöarbete, som inte bara gynnar kommunen som organisation utan också företag och enskilda. Men det är också samverkan i Sverige. Vi är med i klimatkommunerna, där det är drygt 20 kommuner som samverkar och hjälper mindre kommuner med deras klimatarbete, och som också lobbar uppåt mot regering och riksdag. Och det är också internationellt i organisationer som Energy Cities, Union of Baltic Cities och ICLEI. Så det här med samverkan och nätverk, att hjälpas åt, det är då man lyckas åstadkomma väldigt mycket. Och det tredje, men inte minst viktiga, resurser. Och då handlar det inte bara om de här pengarna. Det handlar ju om tid. Det handlar om resurser av personer som kan jobba med frågorna. Och att man tycker att de är så pass viktiga att man låter dem få tid och utrymme och pengar. Så det här tillsammans har gjort att Växjö har lyckats göra ett bra klimatarbete och fortsätter med det. Sista bilden, nästan. Jag sa att jag skulle återkomma till det här med tillväxt och ekonomi. Det här är ett diagram som man kan visa på lite olika sätt. Det här är inte i procent, utan det här är i de blå linjerna som går lite sluttande neråt. De är i ton, eller är de i kilo? Nu ska vi se. I kilo fossil koldioxid. Och den blå linjen längst upp, den ljusblå, det är Sveriges minskning av fossilt koldioxidutsläpp. De minskar. Ungefär 10% tror jag. Den mörkblå, den minskar som jag sa från 4,6 ton per person till 3,1 ton. Den har minskat ännu mycket mer. 32% har vi lyckats minska de här negativa, för klimatet negativa fossila koldioxidutsläppen. Samtidigt som ni ser två linjer som strävar uppåt. Det är ju ekonomin. Det är tillväxten som ni ser går uppåt.
Och den orangea, det är Sveriges bruttonationalprodukt. Den går uppåt. Nu är det här innan finanskrisen, för det slutar 2007 tror jag, eller 6. Den röda linjen, det är Växjös tillväxt. Den regionala. Och då ser ni att det går ju väldigt bra för ekonomin, både i Sverige och Växjö. Samtidigt som vi minskar de här negativa klimatutsläppen. Ser ni att det är ett litet hack i den röda? Den liksom svackar där, 2005, vad kan det vara? Vad är det som påverkade ekonomin i Växjö men inte i Sverige 2005? Ja, det visste vi alla, va? Stormen Gudrun, alltså en extrem väderhändelse. Vi kan inte säga med säkerhet att det är klimateffekten. Vi kan säga att det är en extrem väderhändelse och den påverkar vårt ekonomiska läge. Och det är ganska intressant. Det kanske finns flera anledningar än bara klimateffekten. Och det kanske finns flera anledningar att jobba med klimatarbetet med tanke på sådana här saker. Förutom det ni har hört tidigare. Ja, så den här är väldigt kul i alla fall, för det visar frikopplingen av ekonomi och miljöarbete, klimatarbete. Den här bilden, vi har den på ett annat sätt när det går isär. Den är väldigt bra att använda när vi åker till USA. Vi blev faktiskt bjudna till USA på konferenser för att prata just om Växjö. Och den bilden brukar vara väldigt talande för amerikanerna. Ja, nu har jag pratat en hel del. Utanför står en biogasbil. Det är kommunens bilpoolsbil som ni gärna får titta på. Den går på de här matresterna. Vi har ett jättebrett miljöarbete. Jag kan prata hur länge som helst om det, men det tänker jag inte göra, för det får jag inte heller. För Per Hansson ska prata om hur man reser klimatsmart, för det är ju en av de här stora utmaningarna vi har. Men jag hoppas att ni har fått veta lite mer om varför Växjö kallas Europas grönaste stad, klimatarbetet och ambitionerna och de resultat vi faktiskt kan visa. Och jag hoppas att ni är med i arbetet vidare på olika sätt. Tack för mig.